I was born in Moscow. But I remember nothing of that time. I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire. I, along with 40,000 others, were saved by retreating to the metro stations deep under the city. Now, 20 years had passed, and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls. The metro was our home, and our fortress against the nightmarish mutants who roamed the tunnels. Still, we never gave up hope that we would return to the surface. But one day, a new threat appeared, and we found ourselves in a war to determine the very existence of our species. Att jag skulle rädda en kille som hette Fjodor från de hemska rövarna. Det ser ut som om det rinner vatten där framme. Att jag känner att det är kallt och att det ligger snö på marken. Men sa att jag till sig själv, hur kan det ligga snö i en tunnel? Frågade att jag till sig själv igen. Artion fortsatte att gå. Nu var han framme till bovarnas bas, eller snarare fängelse, där de låser in folk i såna här passkupéer. I en av de här kupéerna ska Fjodor ligga. Och där är han. Nu gäller det att springa hem innan de märker honom. Och nej! Två killar som tar över människor står där framme. Men vi är ju nästan framme så vi kan ta det lite lugnt